Hejsan hejsan allihopa och välkomna till en ny video här på kanalen. Om du inte prenumererar på kanalen så gör gärna det genom att trycka på den röda prenumerationsknappen. Och jag vet att jag upprepar det här hela tiden, men det känns som att det är många som tittar som inte prenumererar på kanalen, så det är därför jag påminner om det. Det går också att slå på den lilla notisklockan, så får du en notis varje gång jag släpper videosar. Och jag släpper videosar måndagar, onsdagar och lördagar. Om ni vill ha mer uppdateringar än de här tre dagarna så följ mig på Instagram, där heter jag julia_frolish. Där uppdaterar jag mycket, mycket mer, och speciellt på storyn tycker jag att det är väldigt kul att uppdatera. Jag har börjat uppdatera mer på det kontot faktiskt. Det är mitt privata konto, eller var mitt privata konto. Jag tycker det är roligare än vårt stora familjekonto, så vill du följa mig på Instagram och ha mycket uppdatering, då är det där du ska följa mig. Jag sitter i pyjamas. Jag vet inte, jag vaknade, jag är trött på livet, trött på människor, trött på att ha så mycket känslor, trött på att andra människor har så mycket känslor. Idag känner jag bara så här, jag stänger av, jag tycker ingenting, tänker ingenting, livet känns lättast så. Men jag sitter med min kalender och tänker planera veckan lite som kommer och den här veckan som är. Och då såg jag något helt sjukt, tänkte jag säga, fast inte så sjukt. Alltså det finns ju dagar för allting just nu, så här kanelbullens dag, våffeldagen, lakrisens dag. Alltså, och i min kalender så står alla de här dagarna, och då såg jag att det är kokosbollens dag idag. Eller inte kokosbollen, chokladbollens dag idag. Och eftersom jag är lite depp så har jag inte varit så här i riktigt mood att spela in videosar. Jag har bara varit ledsen och sådär, så att då tycker jag att det är svårt att spela in. Men jag tänker att eftersom att det är chokladbollens dag så kan vi baka chokladbollar idag. Och jag tänker att vi ska baka alternativa chokladbollar, alltså nyttiga chokladbollar, och se om det verkligen är lika gott. Kolla, här ser ni chokladbollens dag. Och jag tycker den här kalendern är så gullig, för då är liksom målad en liten bild bredvid på chokladbollar. Tips på kalender om ni behöver ny kalender. Det här är personlig kalender. Den heter så alltså. Personlig almanacka kanske den heter. Personlig kalender eller personlig almanacka. Och jag brukar beställa på nätet varje år. Då kan man designa själv. Så jag har Gamina på. Vi hade ju Gamina när jag köpte den här. Så kan man lägga till exakt vilka blad och hur man vill ha det i kalendern. Så ett litet tips. Inget sponsrat, bara ett tips från mig. Jag är helt osminkad och kommer fortsätta vara det i videon. Jag är nog glad om jag kommer upp och lyckas ta en dusch och få på mig kläder idag. Sen behöver jag åka ner till affären för att handla till de här chokladbollarna, för jag har inte alla saker hemma om vi ska baka nyttiga chokladbollar. Så ni får stå ut med att energin kanske inte är på topp idag. Den är liksom lite mer neråt. Jag orkar inte i ordning med så himla mycket och sådär, men ni får ursäkta. Jag tänker i alla fall att det blir kul för oss att testa chokladbollar. Skriv i kommentarsfältet om du äter chokladbollar idag på chokladbollens dag. Om du ens vet att det är chokladbollens dag. Och i så fall, vilka slags chokladbollar gillar du bäst? Yes, men jag ska försöka komma ur sängen, sluta grubbla och sätta igång att handla. Så ses vi om ett tag när jag har handlat. Så sätter vi igång med chokladbollarna. Jag kom upp och fick på mig kläder från sängen. Och har nu varit på ICA och handlat. Det var skönt, för det var inte så mycket folk. Det är ganska tidigt på morgonen, så det var ganska folktomt. Vilket känns bra när jag är i ett ganska dåligt mood. Och inte mår jättebra. Och jag vill återigen be om ursäkt ifall jag är tråkig eller har dålig energi i videon, men jag mår inte jättebra idag. Men jag hittade allt jag skulle ha i alla fall, och det är då dadlar. Jag ska göra ett par chokladbollar med dadlar och ett par med banan. Bananer har jag hemma. Köpt kokos, och sen har jag köpt kokosolja. Det har jag faktiskt aldrig använt för, så det ska bli spännande. Jag vet att en del steker i kokosolja, så jag kanske testar det också, för den här kommer nog räcka ganska länge. Kakao och havregryn. Resten av alla ingredienser har jag hemma som jag behöver. Jag kommer visa er steg för steg hur vi gör. Men lite så här, varför jag också tänkte på den här idén när jag såg att det var chokladbollens dag, det var just med dadlar. För jag, alltså de som känner mig vet att jag har jättesvårt att så här
testa nya grejer, smaka på nya grejer och sådär. Så jag tycker att det är läskigt. Jag ska inte säga fobi, för då blir ni arga på mig. Men jag har lite rädsla för att testa nya saker. Så var jag hemma hos min kompis Karo för några dagar sedan. Och hon hade köpt så här nyttiga chokladbollar gjorda på dadlar. Från någon så här hälsoshop. Och hon sa att hon var så missnöjd för att hon tyckte att de smakade spia. Och det är lite underligt, för Karo brukar gilla det mesta. Hon är inte duggkräsen, hon äter typ allt. Men hon tyckte att de smakade spia. Så hon utmanade mig att testa de här daddelbollarna. Men jag tyckte inte att de var så himla äckliga faktiskt, som hon hade målat upp. Så därför blev jag lite sugen på att testa egna. Jag tänker så här, det klippet är ganska roligt, för hon filmade mig när jag testade de här daddelbollarna. Så hittar jag det, så tänker jag att jag lägger in det här, så får ni se, för det var ganska roligt. Okej, ni som känner mig vet att jag inte gillar att smaka eller göra nya saker för den delen. Men Karo har bett mig smaka, vad är det ens för något? Jag vet inte, det är någon nyttig chokladboll kan man säga. Nyttig chokladboll, fast den är på dadlar, gjord på dadlar, ja, eller? Jag tror det var det, ja, något sånt. Det får jag göra. Kan man inte dela den så man ser hur den ser ut i? Du får tugga en tugga, se mig. Okej, så här ser den ut i. Ser ut som en chokladboll typ. Alltså det som smakar utanpå smakar ju bara kakao. Varför det är kakao? Va? Härligt var det. Det smakar inte spia som du sa i alla fall. Nej. Så farligt var det inte. Jag brukar tycka saker äckligt. Du brukar inte tycka saker så äckligt. Nej. Så jag förstår inte hur du kunde tycka det här. Då tog du väl fel då? Då var det den andra sort. Ja. Ja, alltså jag skulle inte sätta mig och äta det här som godis som du hade tänkt att du skulle göra. Mm. Men smakar inte spia. Nej, okej. Okay. Smakar lite torrt. Då var, ja, det också. Ja. Ni har nu sett klippet. Det var ju ganska roligt. Jag sitter och gråter faktiskt. För att jag är så himla ledsen idag. Men jag tänker att jag kommer fortsätta spela in, för det är också viktigt att visa att livet är inte alltid en dans på rosor. Livet är ganska jobbigt också ibland. Så jag väljer att fortsätta spela in. Men jag tänker att vi ska göra dem... Jag tänker att vi ska göra banan... chokladbollarna först, så jag ska börja med att mosa den här bananen. Så jag har två skålar här, jag har en till banan-chokladbollarna. Och sen har jag en skål som vi ska göra med dadlar i sen. Men vi börjar med bananerna, för de verkar det lättast att göra ändå. Så jag lägger bananen här och så mosar jag den. Sen jag vet inte, havregrynen känns det som att jag vill mixa först så att det inte blir så stora delar av den. Jag tänker att det är godare om det blir liksom söndersmulat. Det är viktigt att det är en helt mogen banan så att den blir lite söt, eftersom att det kommer inte vara något socker i de här chokladbollarna. Och då vill man ju ändå ha lite sötma, och tar man en banan som inte är mogen så är den ju inte så söt. Och den blir också väldigt hård att mosa. Som sagt, ni får ursäkta att jag är väldigt ledsen idag, men alltså livet är ju så, det kommer dagar man inte mår så himla bra. Idag är en sån dag. Ibland kan det vara så att man inte mår bra för att det har hänt någonting, så är det just nu. Men ibland kan det också bara vara att man har en dag man är ledsen och mår dåligt, fast man inte kan sätta fingret riktigt på vad det är. Och det är faktiskt okej att ha sådana dagar, även om man inte vet varför man är ledsen. Så har jag ganska ofta. Så jag vill ändå visa att det är faktiskt okej att ha sådana dagar också. Bananen är mosad, så att jag tänker att vi häller ner det i en burk. Vi tar den här skålen till banankokosbollarna, så häller vi bara ner det här i. Och sen ska vi ha resten av ingredienserna. Men det står så här,
Mosa bananen, lägg i en skål, ha i resten av ingredienserna. Och resten av ingredienserna är, jag kan lägga in receptet här på sidan också. En banan, söt och mogen. 1,5 deciliter havregryn, och den ska jag mixa först innan jag häller i den. 2 matskedar kakao, kakao har vi ju här. En halv matsked starkt kaffe, och det har jag i det här glaset. 0,25 deciliter kokosflingor. Men sen i receptet står det, mosa bananen och blanda därefter i alla ingredienser. Sen står det, rulla till bollar och sätt in chokladbollarna i kylen. Så det verkar som att kokosen ska direkt ner i smeten. Vi kör på det. För att det står liksom inte att man sen ska rulla dem i kokos. Det kan ju vara så att det inte blir så kladdigt när det inte är vanliga kokosbollar med smör och sånt. Så att det kanske är därför man har kokosen i, för det kanske inte riktigt vill fästa om man ska så här rulla bollarna där i. Så jag kör ner allting i den här skålen, så kommer jag tillbaka. Så kanske jag har samlat mig lite också. Jag har samlat mig lite. Och alla ingredienserna med bananen, allting är här. Jag vet inte, ska jag tippa den utan att det häller ut kaffet. Men allt är här i. Även kokosen. Och här har jag havregrynet som jag har använt en mixstaver och gjort liksom helt finkornigt, eller vad man ska säga. Så jag häller i det också. Sen ska jag knåda ihop det här. Så ska vi rulla det till bollar. Här har vi också en tallrik som vi lägger bollarna på när vi har knådat ihop det. Det känns lite läskigt att knåda det här med mosad banan. Men om man tänker på ingredienserna, det är inget smör i, inget socker i, ingenting. Så det är ju inte så onyttigt att äta det. Man kan ju kanske ha det som mellis, tänker jag. Åh, oh, vad kladdigt det blev. Kolla. Jag gillar ju banan. Jag brukar ibland ha banan i sockerkaka när jag bakar. Jag tycker det är ganska gott med så här banansmak. Alltså, smeten är ganska kladdig. Så jag hade nog kunnat rulla dem med kokos, men nu har jag kokosen där i. Men undrar om jag ska rulla dem ändå lite kokos, för de ser lite trevligare ut då, tycker jag. Så jag har 2 tallrikar här, så tar jag kokosen här. Häller ut lite på en tallrik, så kommer jag ändå rulla dem. Nu blir det ganska mycket kokos, vi hade ju även kokos i smeten. Men jag tror att jag faktiskt vill rulla dem med kokosen då. Så ska vi se om vi kan rulla dem här då. De är ganska kladdiga, måste jag ju säga. Men de stelnar väl sen i kylskåpet, för de ska ju in i kylskåpet sen. Det går alldeles utmärkt att rulla dem. Så ska ni göra det här receptet, vi får se hur de smakar sen. Ta inte i kokosen i bollarna då, utan rulla dem i kokosen. Så, första klar, vi kör vidare. Men jag tänker så här, nu kommer alla ni så här undra, varför är du så ledsen? Och alltså, det är lite privata grejer som händer och så, och jag vill kanske inte prata om allt, men någonstans i mitt liv så känns det som att jag alltid anpassar mig till alla andra. Och det behöver inte vara just det här som har hänt nu, utan överhuvudtaget så rättar jag mig ofta efter andra. Det är mycket på andras villkor. Det kanske inte märks utåt, men det är ofta så jag känner inåt. Eller på insidan, eller vad man ska säga. Och jag är lite trött på det, att alltid rätta mig efter alla andra och alla andras känslor. Alltså, jag är faktiskt också en människa och har också känslor. Och jag måste nog börja känna efter lite mer vad jag själv känner, och inte leva efter att göra alla andra nöjda liksom. Såklart ska man lyssna på andra och ta in vad andra känner, och finnas för varandra, acceptera varandra och respektera varandra. Men jag kommer till en punkt i livet där jag måste ändå få göra sånt som jag mår bra av. Vara med människor jag tycker om, inte människor som andra tycker om. Och inte att andra ska få bestämma vilka människor jag har runt mig. Lite så. Och sen så är jag en grubblare och en ältare. Så att när jag blir så här, så sitter jag gärna och funderar och grubblar och tänker. Och jag blir ju inte klokare av det. Min terapeut sa faktiskt att det är skillnad på att grubbla och tänka och att älta. Grubbla och tänka är ju okej, men det är väl älta som inte är så bra. Jag tyvärr ältar nog ganska mycket. Men jag ska försöka släppa det och bara tänka på mig själv faktiskt för en gångs skull, så blir det nog bra i slutändan.
Det blev ändå ganska många bollar av den här smeten, för det såg ut som att det var jättelite smet. Man kan ju också göra en dubbelsats om man vill ha ännu fler bollar, tänker jag. Men jag tänker första gången nu så gör vi bara så här. Man vill ju smaka och se så att de är goda först. Det kanske är jätteäckligt, vem vet. Vi ska ju också göra en sats till med daddelbollar. De är jag lite mer skeptisk till än de här faktiskt. Ja men sådär, ja, då är första tallriken med kokosbollar kvar. Det blev klar. Det blev 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken av smeten. Så det var ändå ganska bra. Nu går vi över till de andra. Och det är ju med de här dadlarna. Och ska jag vara helt ärlig, jag har aldrig ätit dadlar. Men jag tänker mig att det är som typ katrinplommon. Fast katrinplommon är mer som russin kanske. Men lite ändå konsistensaktigt så. Så yes, vi kör igång med nästa recept. Okej, okay, på det här receptet då så har vi en ny skål. Vi hade ju bara lite havre här innan. Och nu står det så här. Ta ut kärnorna ur dadlarna och lägg dem i en skål. Jag visste inte ens att dadlar hade kärnor faktiskt. Så vi får väl se hur det ser ut här. Jo, de ser jättesnuskiga ut. Jag vet inte om ni ser. Usch, det luktar som russin typ. Vi får se om jag hittar någon kärna. Alltså den här är ingen kärna, den här är kärnfria. Torkade ekologiska dadlar med söt smak av extra mjuk konsistens. Ekologiska dadlar soft. Jag vet inte. Det känns som att de här är kärnfria för de är liksom delade och det är ingenting här i. Så jag lägger nog bara ner dem. Det står inte kärnfria på. Men alltså, det finns ingen kärna här i. Det här måste ju vara kärnfria dadlar. Jag vet att jag låter skittrög just nu. Men jag har liksom aldrig hållit i dadlar. Eller ätit dadlar. Eller egentligen reflekterat hur dadlar ser ut. Men det finns liksom inget i och alla är delade. Så att jag gissar att det här är kärnfria dadlar. De är säkert redan rensade liksom. Frågan är hur mycket vi skulle ha i. 10 till 12 dadlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Den här hade en kärna. Gud vad skumt. Vi tar 12 då. 11, 12. Shit, nu är jag jättekladdig. Jag ska bara gå och tvätta händerna. Det här var jättesnuskigt att hålla i. Okej, nu när man har lagt i dadlarna i den här skålen så står det att man ska mixa dem med en sån här mixerstav tillsammans med havregrynen. Och det är bra för jag gillar ju när man mixar havregrynen så att det inte är så här stora bitar av havregryn i. Det var ju det jag gjorde i de förra kokosbollarna. Men det står att man ska göra de här tillsammans med dadlarna. Och det låter ganska mycket av den här mixerstaven så jag tänker att jag går bort till diskbänken, mixar ihop det här med havregrynen så kommer jag tillbaka snart. Jag har mixat ihop dadlarna och havregrynen. Jag tycker att det ser lite torrt ut. Det stod till en smet. Men för att få det till en smet skulle det behövt vara lite mer dadlar och mindre havregryn. Det var 3 deciliter havregryn. Men vi ser, vi ska i annat. Liksom, jag tänker kokosoljan gör nog det lite bättre i konsistensen. Och sen ska vi ha i kaffe också. Men nu står det att man ska hälla i alla andra ingredienser här. Och det är 1 3/4 matsked kakao. Så vi börjar med det. Så en hel. Och sen 3/4. Vi tar lite till. Sådär. Sen ska vi då ha 1 deciliter kokos här i. Men här står också sen att man ska rulla med kokos. Här ska det vara både kokos i och utanpå. Så 1 deciliter kokos. Här har vi 1 deciliter mat och vi har kokos. Så vi häller i 1 deciliter kokos här i dem. Ganska mycket kokos ändå. Så. Sen ska vi ha 3/4 deciliter, så vi behöver deciliter mat igen. Kokosolja, det är nu vi ska ha den här. Den här är jag så spänd på.
att se hur konsistensen är och hur den är. Jag ska faktiskt testa att steka mat i den här sen. Jag hör många som steker i den här istället för olja och smör. Mm, den luktar jättegott. Den luktar typ så här kokoskaka. Okej, men vi ska då ta i 3/4 deciliter. Jag behöver nog en sked för att liksom ta upp ur burken och i decilitermåttet. Åh, gud vilken konsistens. Man vill typ bara ta ner fingrarna och känna på det här. Gud, jag trodde inte det skulle vara så här. Jag trodde du skulle vara lite mer flytande liksom. Men den känns helt så här len. Så fascinerad över kokosoljakonsistens. Coolt. Den luktar sjukt gott också. Frågan är om det passar till all mat. Blir det kokossmak på maten om man steker i det här? Om ni vet så kommentera ner i kommentarsfältet innan jag provar att steka i det här. Jag vet inte, det är svårt att mäta upp 3/4. Det här är nästan 1 deciliter nu. Men jag får tänka på att det ligger liksom inte packat i hela. Så vi kör i det här. I smeten. Sen ska vi ha 2-3 matskedar. Var tog matskeden vägen där? Kaffe. Så vi häller i det. 1, 2. Vad sa jag? 3-4 va? 2-3. Nu har jag haft 3 fast de var inte fulla. Så vi tar lite extra. Så. Och sen ska man ha en nypa salt. Det här tror jag kommer bli jättegott. Jag älskar ju när det är lite sött och salt blandat. Så det här tror jag blir jättegott. Så, nu ska det här mixas med mixerstaven. Så jag kör mixerstaven igen. Så får ni se hur smeten ser ut sen. Smeten är klar. Och jag mixade den med mixerstaven. Men jag tyckte det var lättare att liksom knåda ihop den med händerna sen. Den känns inte lika kladdig som den andra smeten vi gjorde. Men den känns ändå liksom som att kokosen kommer fästa. För det stod att om det blev för torrt skulle man ha i en skvätt vatten. Men det tycker inte jag behövs. Så jag har inte haft i vatten. Men nu ska vi testa att rulla dem då. Man känner att de är inte riktigt lika som de andra. De här, när man rullar dem, de är svårare att få till bollar för de är inte lika kladdiga liksom. De vill, tänk er att man gör köttbullar typ utan ägg eller ströbröd så att de inte riktigt vill hålla ihop. Så lite mer känns de här. Men de här luktar godare än de andra. Frågan är ju vilka som kommer vara godast. De andra är ju färre ingredienser i, så jag tror faktiskt att de andra är nyttigare om man nu vill ha ett nyttigt alternativ till kokosbollar eller liksom, ja ni ser, det fäster ju inte lika bra på de här som på de andra, men det är ju ändå ganska mycket kokos i, så det behöver väl inte vara så mycket på. Det är mest för att det ska se trevligt ut tycker jag, om man har uppe på. Säger ni chokladbollar eller säger ni kokosbollar? Jag säger alltid kokosbollar, inte chokladbollar, fast jag vet att kokosbollar egentligen är något helt annat. Det är de med vitt skum i. Men jag säger alltid kokosbollar och jag har aldrig pärlsocker på kokosbollar. Det ska vara kokos på. Och speciellt om man vill göra de här nyttiga, då kan man inte ha pärlsocker på. Eller kan man väl, men då förstör man ju syftet lite. Men jag vet att många har pärlsocker på när de gör kokosbollar. Eller då är det ju inte kokosbollar, då är det pärlsockerbollar eller chokladbollar. Jag har haft en till liten gråtattack här. Men kokosbollarna är i kylskåpet, så jag ska visa er hur de ser ut. Här är de med dadlar. Och här uppe är de med banan. Och nu behöver de här få stå och stelna lite. Innan vi ska provsmaka dem. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra under tiden. Jag skulle behöva äta, för jag har inte ätit på jättelänge. Men jag har liksom ingen aptit när jag är så här ledsen. Jag tycker det är jättesvårt att äta när jag mår dåligt. Så jag vet inte. Antingen går jag upp och lägger mig på sängen en stund och sover medan kokosbollarna är i kylskåpet. Eller så lagar jag någon mat. Men jag återkommer när vi ska testa kokosbollarna i alla fall. Eller chokladbollarna. Jag säger kokosbollarna hela tiden. Jag vill säga kokosbollen, men det är ju chokladbollens dag. Jag bestämde mig för att ändå laga lite mat. Jag har inte ätit på väldigt länge, så att jag är väldigt hungrig.
Men det är jobbigt när man inte äter på så länge, för att man får typ magknip för att man är hungrig, och så kan man inte äta för att man får magknip. Och sen är jag dessutom ledsen, och då har jag verkligen ingen aptit. Men jag kokade lite pasta, så har jag satt på röd pesto och skärt upp mozzarellaost, så det får bli det. Jag har saft faktiskt i den här. Det är Fun Light Cloudy Apple, den är jättegod. Jag kände på kokosbollarna nu när jag höll på med maten, för att jag la över dem i så här matlådor. Och de känns klara faktiskt. Men jag tror att de chokladbollarna med dadlar blir hårdare än de med banan. De med banan är fortfarande lite mjuka fast de har stått i kylen längst. Så de blir nog inte hårdare än så. Men jag ska äta maten, eller försöka äta maten. Och sen provsmakar vi kokosbollarna efter jag har fått i mig mat. Och är de goda kanske jag vågar bjuda barnen när barnen kommer hem. Men jag tänker att jag ska inte säga till barnen vad det är i, för då kommer de inte smaka. Mm. Så ser vi om barnen blir misstänksamma eller om de kommer äta dem. Om de kommer äta dem är det ju toppen. Men som sagt, jag äter upp min mat så provar vi chokladbollarna efter. Nu kommer det stora testet. Vilka kokosbollar som är godast. Chokladbollar. Fasen, jag säger hela tiden kokosbollar. Så här ser de då ut. Man ser vilka som är vilka. De här, de är lite torrare, det syns nästan. Det är dadelbollarna. Och de här som har mer kokos på sig, som är lite kladdigare, det är bananbollarna. Det luktar inte banan om dem. Det luktar mest kokos. De här luktar mer chokladbollar än bananbollarna gör. Ska vi börja med dadlarna då, som luktar mest som chokladbollar. Jag vill så gärna att de här ska vara goda. För det är kul om man har ett lite nyttigare alternativ. Men vi får se. Lite torra är de. Men det tror jag man hade kunnat fixa om man tog in mer kaffe eller lite vatten, som det stod i receptet. Så här ser de ut inuti, så lite torra. Men jag tycker ändå smaken är god. Jag tycker inte det är så här smaka dadlar. Helt okej alternativ till chokladbollar tycker jag. Jag är inte jätteförtjust i chokladbollar överhuvudtaget. Eller liksom, det är inget jag skulle välja. Så ska jag göra chokladbollar så kan jag lika gärna göra den här. Den var faktiskt god. Undrar om jag ska bjuda Karo på de här och se om hon tycker de smakar spia som hon tyckte med de andra. Det var ju Karo jag var med när jag testade, när ni såg det klippet i början. Hon tyckte ju verkligen att sina dadelbollar smakade spia. Det gör inte de här, de smakar inte spia. Så de ska jag nog ta och testa med Karo. Så kanske hon också gillar dem. Nu ska vi smaka chokladbollarna då. De här får i alla fall godkänt, de här dadelbollarna. Eftersom man måste dricka lite emellan. Alltså, bananbollarna, de innehöll ju mindre ingredienser. Och de var ju lättare att baka eftersom att det inte var så mycket grejer. Så jag hoppas att de här är godast. För då är det superenkelt att göra dem. De här var också ganska enkla i för sig. Men jag tror nästan dadlarna kommer vara godast. Vi tar en bananboll. Den här är mycket segare än den andra. Och den smakar banan. Den var inte alls lika god. Okej. Men nej. Jag kommer nog inte ens äta upp den där. Inte äckliga liksom. Men ändå inte riktigt min grej. Jag kommer inte äta upp den. Så god var den inte. Så att jag kommer liksom äta den bara för att. Men de är heller inte äckliga. Så testa dem om ni vill. För de är superenkla att göra, bananbollarna. Dadelbollarna tycker jag faktiskt. De får godkänt. De här kommer jag äta. Om jag är chokladsugen kan jag lätt tänka mig att ta en sån här istället för en vanlig chokladboll eller choklad.
Så de får godkänt och kommer jag säkert baka fler gånger. Och som sagt, det ska bli spännande att se vad barnen tycker och vad Karo tycker. Barnen kommer inte tycka om de här, så de behöver jag inte ens bjuda dem på. De här kanske de inte faktiskt kommer förstå vad det är i riktigt. Så jag kanske kan lura dem med varsin daddelboll när de kommer hem från skolan. Det var allt för den här videon. Ni får ursäkta, som sagt, energinivån i den här videon. Den har varit liksom upp, ner, upp, ner. Ni får ursäkta tårar och ganska osammanhängande video. Men ibland blir det så, och jag ville spela in den här nu under dagen så att jag kan gå upp och redigera den nu. För det är efter lunch nu och idag är det onsdag, så det kommer en ny video idag. Så jag ville liksom göra den så att jag kunde lägga ut den idag på chokladbollens dag. Så jag ska upp och lägga mig i sängen, redigera och sova en liten stund. Så får ni den här videon i eftermiddag. Så när ni ser det här så är det eftermiddag för er. Tumma gärna upp videon så blir jag super glad. Annars ses vi i nästa video. Hejdå!